Hej! Hej! Kul att ni kunde komma hit idag. Vi har ju väldigt viktiga saker att tala om. Men innan vi gör det så tänker jag att vi också ska introducera oss själva här. Vilka är som sitter och pratar med varandra. Så om du kunde börja. Ja, jag heter Jeanette Lind Svankvist och jag är näringslivs- och tillväxtutvecklare här på Bengtsfors kommun. Och jag heter Torsten Hild och jag är inredningsarkitekt och så är jag professor i möbeldesign vid Göteborgs universitet, HDK Valand Campus Steneby som det heter nu. Just det. Och jag heter Anders Lindgren och är verksamhetsledare för Mötesplats Steneby. Vi tänker att vi ska ge lite bakgrund här också kring varför vi har träffats här idag och varför vi ska prata om de här viktiga sakerna. Det är ju att vi befinner oss ju i, som Torsten sa, på Campus Steneby eller i Stenebymiljön. Och det är ju en högskolemiljö som ligger i Dalslånge som är en del av Bengtsfors kommun. Och Mötesplats Steneby då jobbar ju här med att länka den här fantastiska miljön, Stenebymiljön, Campus Steneby med all kunskap och kompetens som finns här till det omgivande samhället. Och närmast är ju då Bengtsfors kommun som vi också har väldigt goda relationer till. Och som ett led i det här arbetet då så försöker vi komma fram till vad det skulle kunna vara för någonting då. Och nu har vi jobbat under flera år egentligen i olika projekt med att skapa någonting som skulle kunna leda till en ökad användning av trä. Och du, Torsten, har ju varit med i det här arbetet sedan vi startade egentligen. Då kan inte du ge en liten bakgrund kring vad vi startade egentligen när vi började jobba med trä? Ja, vi blev ju inbjudna att vara med i ett utvecklingsprojekt som heter Tillverka i trä, som Högskolan i Väst var huvudman för. Och då, där var det fokus på byggnation och trä. Men vi fick en liten egen avdelning som handlade om möbler och inredning och trätillverkning då. Och det passade oss väldigt bra för vi har ju möbeldesignutbildning här med inriktning trä. Och så det, där fanns det mycket att hämta och göra och mycket att bygga på den kunskapen. Och det här åren som det här utvecklingsprojektet håller på så har ju vi undersökt hur användandet sett ut i branschen, i möbelinredningsbranschen. Och också försökt ta pulsen lite på branschen. Hur används trä? Vad händer? Vad finns det för behov kring detta? Det är å ena sidan. Men sen har ju vi naturligtvis också funderat på hur vi utvecklar vår utbildningsmiljö då. Och vad vill vi göra för någonting? Och där har forskning legat väldigt mycket i fokus. Att utveckla och etablera forskning på området här i Dalslånge då. Just. Precis. Bengtsfors kommun här då. Nu har den här skolan, eller utbildningsmiljön, funnits ganska länge här i kommunen så där. Och nu börjar vi också kunna märka effekter utanför skolmiljön och sådär. Men just när vi pratar om trä då, Jeanette, hur ser kommunen liksom på den satsningen? Ja, alltså vi ser ju att trä är ju ett av våra styrkområden. Vi har ett jättestarkt företagskluster och kompetenskluster inom trä, skog, bygg och allting som har med träfiber att göra egentligen. Så att vi har till och med näringslivsstrategin ett beslut om att vi ska främja tillverkning av trä och vidareförädling av trä här på plats. För det skapar ju fler företag och arbetstillfällen. Så den här satsningen ligger ju rakt i linje med den vision och den mål vi har. Och vi ser ju också att företag som växer och mår bra och företag som vill etablera sig här, de söker sig hit just på grund av att vi är så starka och har redan en kompetensinfrastruktur inom det skogliga och trä. Så det är oerhört viktigt ur många aspekter, alltså för hela kommunens och hela näringslivets konkurrenskraft och tillväxt egentligen. Så det är en perfect match kan man säga här då, som du brukar säga, happy-happy relation här då mellan en utbildnings- en högskolemiljö och en strategisk satsning som en kommun i norra Dalsland gör på trä just. Men ni är inte riktigt ensamma. Är det så att det finns fler kommuner i Dalsland som också jobbar med trä? Som...
Jag skulle ju säga att hela Västra Götalandsregionen är ju väldigt starka inom trä. Jag tror skogliga produkter tror jag är den tredje största exportvaran, om jag inte missminner mig. Så, så hela Västra Götalandsregionen, gränsregionen mot Norge och även Värmland är ju med i det här, bland annat via de skogliga näringar som finns där och Paper Province och så vidare. Så att, regionen är väldigt stor. Så det finns en hel del aktörer här som satsar på trä och som har intressen i det också då. Nu har ju vi varit inne i det här tillverkade trä under 3 år faktiskt. Det här projektet tog ju slut vid årsskiftet. Men det var ju första fasen. Som det ser ut nu så kommer det också kunna fortsätta vidare. Vi kan utveckla och stärka vår relation till de här andra parterna. Det var ju Högskolan Väst som du nämnde, Torsten. Men också Innovatum. Och sen hade vi också Johanneberg Science Park var ju med också, Fibodals kommunalförbund i det här projektet. Och man kan säga då att alla de här aktörerna är ju på ett eller annat sätt mobiliserade i den här frågan då. Men för våran del kan man säga också att det ledde ju till nya tankar och så, och möjligheter för oss då att kunna etablera en som skapar ännu mera kraft och acceleration i den här utvecklingen. Och det är du, Torsten, då, som har legat bakom tillsammans med Trä- och möbelföretagen, eller TMF, då, en ansökan till regionen om att etablera, eller göra en förstudie i alla fall, för en ny organisering. Ja, man kan, om vi backar lite innan dess, så upptäckte ju vi de här, när vi jobbade i tillverkat trä och började undersöka vad behoven var i den här branschen, så såg vi att en stor problematik är ju det som man pratar om, omställningen i branschen, där man helt enkelt ska gå mot en grön, cirkulär och hållbar produktion och konsumtion. Och här har inte möbel- och inredningsbranschen kommit så långt, utan där ser man problem. Och vi började titta på detta och såg att det här är ett stort behov att komma vidare i detta. Och då kunde vi se att då saknades det vissa resurser. Och där kunde vi se att här skulle vi kunna gå in och erbjuda vår kompetens och vår miljö och helt enkelt bli en mötesplats där man kan bedriva utvecklingsarbete för att då kunna utveckla branschen och i den här riktningen. Men då märkte jag också att det finns aktörer idag, lite science parks, högskolor, som gör forsknings- och utvecklingsprojekt, men de är så spridda, det finns liksom inget sammantagen kraft. Så då pratade vi ihop oss med de här aktörerna och insåg att vi behöver bilda en organisation för detta. Så att vi håller ihop och synliggör och tillgängliggör den här forskningen och utvecklingen som görs, så att den faktiskt kommer ut till företagen och så att den används och kommer till nytta. Där ser vi att vi kan bidra. Så att nu är det under bildandet med en sån här organisation. Alla har varit väldigt positiva till detta och nu har vi fått stöd från Västra Götalandsregionen för att kunna sätta upp detta då. Så vi är i full fart med att jobba med det. Och det kallar vi forskning och utvecklingsnod, va? För hållbara möbler i väst. Exakt. Precis. Och det här hoppas ju vi ska ge lite fart och kraft att kroka arm med varandra och hjälpas åt i den här frågan. Då. Tanken är ju då att vi ska placera den här forskning- och utvecklingsnoden just i Dalslånge då. Så, det är ju ett av Mötesplats Stenebys målsättningar med att det också är här som den här noden har sin placering. Det är viktigt att poängtera också, när vi talar om nod då, så är vi en del av ett nätverk av noder som finns spridda i Sverige i sin helhet egentligen då. Så att vi inte ser att vi så att säga äger den här frågan ensamma, utan det är flera som samverkar. Och det har att göra med också den hållbara ekologiska omställningen som vi ger oss in i nu också, behöver ju flera samverka i, och det kanske inte ska vara så mycket konkurrens i alla fall initialt kring hur man ska mobilisera och organisera sig kring den frågan, utan det är bra om vi jobbar tillsammans i det då. Utifrån kommunens sida, när vi tänker oss att vi ska skapa ett centrum och kanske en fysisk liksom, organisering och placering i kommunen, hur ser du på det, Jeanette? Ja, det är ju självklart jättepositivt, för som jag sa tidigare, det skapar förutsättningar för våra befintliga företag och få stöd och i omställningen, stöd i affärsutveckling, produktutveckling, så att man faktiskt kommer kickstarta lite grann i hållbar omställning. Men också för företag som vill starta eller etablera sig här.
Just att det finns tillgång till kompetens och inte bara så att säga utbildning utan även kunskap. Jag tänker på kunskap om materialet, om designprocesser, hantverket som är väldigt djupt rotat här. Samtidigt som jag har kunskapen om industri, automation och de bitarna. Så det känns, det som jag tycker är så häftigt med det här, det är att det kombinerar det industriella automatiserade med handen och ögats kunskap. Och jag tror det är precis i det mötet som vi kan hitta de här nya spännande innovationerna och affärsidéerna som faktiskt kan sätta oss i en väldigt konkurrenskraftig situation. Så det här är viktigt på så många olika nivåer. Det är inte bara näringslivsutveckling, det är samhällsutveckling också, skulle jag vilja påstå. Intressant, ja. Absolut. Då kan vi säga så här då, att nu har vi haft ett projekt vi har drivit eller varit med i under några år. Vi har fått nya pengar för att organisera branschen då, för att vi behöver med oss branschen, eller branschen behöver vara koordinerad där. Och när vi höll på med det nu så fortsatte vi vidare med det här ju, Torsten, och såg då att ja, men det finns ju en del andra möjligheter att finansiera utveckling. Och ja, som vi alla känner till så har vi haft en pandemi här som ligger då på toppen av också behovet av den här hållbara omställningen då. Men då finns det något som heter React EU som är en fond då för omstart efter pandemin, men som också syftar till att man kan göra en grön omställning då. Och det har vi sökt medel ur. Och du har ju varit den, vad ska man säga, den som har skrivit fram innehållet i det, Torsten. Kan du säga någonting om vad som står i den ansökan? Ja, ansökan, det som man ju säga att i den här nya organisationen då som vi håller på att bilda, då vill ju vi vara en kraftfull part. Vi vill kunna erbjuda då företag och samhälle någonting, komma hit och delta i utvecklingsarbete. Så att Och då behöver vi bygga upp en miljö för detta. Vi under Tillverka Trä så använder vi helt enkelt skolans resurser, och det går när man bedriver små pilotprojekt. Men ska vi jobba med någonting kontinuerligt etablerat, då behöver vi bygga upp en miljö som är tillgänglig då. Så dels så har vi tittat på det och ansökt om medel för att kunna bygga upp den här miljön. Men sen vill ju vi också driva ett antal projekt i den här miljön för att kickstarta, komma igång helt enkelt och attrahera branschen att komma till oss. Och då, det handlar om lite olika saker. Bland annat så handlar det om vi har ganska handfasta saker som till exempel återbruk av möbler och hur man gör det rationellt så att det blir attraktivt för till exempel en kommun. Hur hanterar vi våra möbellager till exempel? Eller ska vi slänga dem eller vad ska vi göra? Då måste vi visa om man kan återbruka dem. Och det är rätt så praktiskt vi menar hur det här ska gå till. Sen har vi sånt som designprocesser, det kan man tycka, men det vet man väl redan hur det går till. Men även designprocesserna, produktutvecklingen måste nu ändras och bli mer cirkulär i sitt tänkande från början. För att vi ska kunna då utveckla produkter som möter de framtida kraven. Så där har vi en bit också. Vi har ytterligare projekt som handlar om att kompetensutveckla inköpare på kommun och landsting och större företag också, så att man bättre förstår vad är det jag köper, vad är det för kvaliteter vi köper när det gäller möbler och inredning, för att då kunna tänka långsiktigt och kunna tänka i ett mer cirkulär ekonomi då. Och sen finns det sånt som riktar sig också mot industrin, som handlar om industriprocesser på det sättet att hittills har vi haft en typ av processer och tänkande som har legat i grund för hur det går till. Och nu ifrågasätter vi och undersöker de här processerna för att kunna hitta andra typer av processer som fortfarande är lönsamma och konkurrenskraftiga, men som också tar tillvara på eller möter de krav som samhället ställer. Och då får man tänka nytt. Och det här är lite svåra processer, så man behöver tid och plats att kunna jobba tillsammans. Precis, och den fick vi in till React EU, och sen så frågade vi också regionen om inte de ville vara med och finansiera det här till 25%. Och glädjande då så fick vi besked här nu i januari att de tilldelade det här projektet 7,6 miljoner kronor.
Vilket betyder att vi nu då under 1,5 års tid ungefär då kan etablera den här verkstaden och också experimentera enligt de här arbetsaktiviteterna som vi planerar för. Vi pratar här nu om behovet av den här hållbara omställningen och sådär. Och också kanske kunna specialisera sig på ett sätt då på att vara duktig på inom ett område. Dalsland har ju skogen då som en basresurs då, som du benämner. Du kallar det en basresurs eller? Ja, det är en av våra kärnvärden. Resursbaser. Ja, resursbaser kan man säga också. Men den är också, även om den känns oändlig när man tittar ut genom fönstret här och ser hur mycket skog är, så är den ju inte riktigt ändlig, utan man måste också vara liksom smart eller kunnig när man använder sådana här råvaran. Den har en ganska lång reproduktionstid och det finns nu många intressenter som tycker att trä verkar vara mycket bättre än fossilt bränsle till exempel, eller en olja då. Men nu ska vi vara lite hushålla med det här också. Hur går tankarna på kommunen kring den här hållbara gröna omställningen? Den skriver vi under helt på, såklart. Vi har inlett och kommer att ta ett avstamp här nu i samband med den här noden som skapas här med just industriell symbios. Och har redan påbörjat en kartläggning där och pratat med olika företag för att titta på hur vi tillsammans kan hjälpas åt. Och hitta de här möjliga cirkulära lösningarna och symbiosen redan här inom kommunen och företagen som finns här, för att sen förhoppningsvis kunna hitta nya affärsidéer, nya företagsmöjligheter, startupbolag och vad det kan vara. Så att det pågår ett parallellprojekt här som jag tror vi kan lägga ihop varandra som pusselbitar och få en ännu större värde tillsammans av det. Det låter väldigt bra ju. Men då skulle man kunna tänka sig också då att vi har ett universitet här. Vi har ett projekt här nu som ska vara väldigt praktiskt inriktat. Vi har ett behov också av näringslivsutveckling förstås, och så behöver vi ställa om här nu ekologiskt och så vi är mer hållbara. Men om man liksom tänker sig, hur ser du Jeanette på, är det här en miljö, hur ser det ut där? Eller vad är det som, är det liksom ett science park vi bygger, eller vad är det som, hur ser du, har du någon idé om vad det här kan bli? Jag ser väldigt många användningar. Jag ser dels som en science park naturligtvis. En testbädd där man kan pröva nya idéer och utveckla och kring den här mötesplatsen. Alla de här kompetenserna och människorna med sina fantastiska kompetenser som finns här ändå. Men jag ser också att det skulle kunna vara en miljö, en startup-miljö där man skulle kunna få en egen liten verkstad eller eget litet krypin för att starta företaget. Att det är en inkubator på plats. Exempelvis så möjligheten här är ju nästan oändlig. Det är ju bara fantasin som sätter gränser. En vision som man skulle kunna ha, det är ju att den här platsen blir ett besöksmål i sig. Inte bara för företag som vill utveckla, utan även ett besöksmål i sig för att den är så. Som en demonstrator, man kan se att det händer grejer och man kan uppleva. Och ja, precis. Och det går ju att koppla. Vi har ju väldigt starka kulturella, kreativa näringar här också. Det här med handen och ögat och designprocesser och kunskap om materialet. Men det går ju här finns det ju möjlighet att införa liksom konst och hela den biten också. I det. Så att det finns nästan inga begränsningar, utan här får man tänka fritt, tänker jag. Så får man ju börja någonstans. Precis, och det håller vi på att göra nu. Ja, exakt. Men för HDK Valan och Campus Stenby då, vad händer med er i en sån här, när det här händer? För våra interna behov av vårt arbete, så innebär ju det här möjligheten som jag nämnde att komma igång med forskning, lokal forskning här. Vi har ju forskning i Göteborg, vi hör ju till HDK Valan i Göteborg, där bedrivs det forskning. Och vi vill också komma igång med forskning här, för att det här är en speciell situation med närheten till skogen och närheten till näringslivet, där vi kan jobba direkt med varandra. Så vi ser en stor möjlighet att komma igång helt enkelt med inte bara utvecklingsprojekt utan också akademisk forskning. Fantastiskt.
Men då tänker jag att vi avrundar här då. Så då kan vi säga så här att vi har nu ett projekt som handlar om att etablera en testbädd i Dals Långed med inriktning trä och hållbar omställning. Mm. Vi tänker oss att den här miljön då attraherar designers, arkitekter och sådana som vill bedriva forskning. Mm. Då föreslår jag att man kontaktar dig då, Torsten, mm. om man är den kategorin. Sen kanske det finns tillverkande företag som kommer till dig, Jeanette, med etableringsförfrågningar och sådär. Så då kan man tala med dig också, så kommer du berätta mer om den här satsningen som vi gör nu. Absolut. Jag är en väg in i kommunen för företagen. Mm. Precis. Mm. Men vad bra. Men då har vi faktiskt kunnat avhandla de här viktiga sakerna vi skulle tala om idag. Tack för det. Tack.